Där är hundarna iväg nu. En snabb start utav hund nummer 4. Det är mycket jämnt mellan hundarna 1 och 4. Och nu kommer även hund nummer 3 på insidan och var med och vinna i det här loppet. Och det är fortfarande med på bortre rakan, så fortfarande hund nummer 3 som leder. Och in på upploppet nu kommer så fortfarande hund nummer 3. Och det kommer att bli 3, 1, 6, 4.